Varmt välkommen till volvosweden.se och våran YouTube-kanal. Ja, ni såg kanske förra avsnittet att den här felkoden P0420 har kommit tillbaka igen. Och då bytte vi ju tändstift, tändspolar, filter, olja, allt på den biten där. Idag tänkte jag att vi skulle försöka att sikta in oss lite mer på den här koden och vad felet kan vara här någonstans. Och vanligtvis så brukar den här felkoden dyka upp på bränslesidan. Så att vi ska försöka att byta bränslefilter idag här. Så att jag har ju fått sponsrat ifrån Top Car Parts ett nytt sprillans bränslefilter här. Så att vi har gjort en sån här video förut där det inte gick så där vidare bra. Det gick ganska dåligt att byta bränslefilter. Den kan vara lite spännande att kika på. Så att jag kastar upp den här uppe i hörnet här, så kan ni titta på den senare när ni har sett klart den här videon. Men jag tror att vi lyfter upp bilen här och sen tar vi och byter bränslefilter på den här bilen. Innan vi börjar att byta bränslefilter här så presenterar vi dagens sponsor som är topcarparts.com. Och de har ju skickat de här delarna till kanalen som vi ska byta här framöver. Topcarparts.com erbjuder bara Volvos originaldelar till ett av marknadens lägsta priser. Så här ser det ut när man kommer in på Top Car Parts webbshop. Idag ska vi ha ett bränslefilter till en Volvo V70. Och till vänster här ser ni alla kategorierna här. Men vi ska gå in och välja en vanlig servicedel. Är det så att du har en annan årsmodell av Volvo eller en annan typmodell av Volvo, så då väljer vi det på sidan här, ser ni. Idag ska vi ha ett bränslefilter, så vi går in på den artikeln och här ser vi då att den kommer skeppas till Sverige. Och vi ser också vilken modell av Volvo den här passar till. Så den lägger vi i kundkorgen. Så det är väldigt enkelt att handla på deras webbshop. Behöver du ha tips och råd innan du köper din reservdel, så finns det experter på plats på supportavdelningen på Top Car Parts. De hjälper dig enkelt och snabbt att välja rätt reservdel till din Volvo. Top Car Parts levererar inom hela Europa och har fått mycket bra recensioner och omdömen av andra kunder. Så jag tycker att ni ska gå in och kika lite grann på deras webbshop. Och är det så att ni vill göra en beställning där, så har ni även 5% rabatt med den här rabattkoden som jag skriver ner i beskrivningen här. Så att nog om sponsorn för idag. Alldeles här vid högra bakhjulet här så är ju bränslefiltret lokaliserat här. Så att när vi lyfter upp bilen nu och ställer den på pallbockar här, så är ju bensinfiltret precis under här. Så att det kan också vara bra att ha sånt här oljetråg och samla upp allt det här bränslespillet som blir när vi tryckutjämnar systemet där, samt när vi lossar på det gamla filtret. Så, där har vi ju bränslefiltret lokaliserat då. Ni får ursäkta gräsklipparljudet i bakgrunden, men det är grannen som håller på och klipper sin gräsmatta. Så att vi ska spraya på lite grann här då. Så att det får ligga och dras en liten stund. Och även de här anslutningarna kan man faktiskt ta och spraya på lite på en gång. Just bara för att rengöra där. Så va. Så där va. Då låter vi här ligga på en stund innan vi försöker då lossa just den här bulten här uppe. Det var ju den som jag tror gick av i förra videon. Så att vi låter det här ligga på en stund och sen tar vi och kika på nästa steg här. Då ska vi tryckutjämna det här systemet här bak då. Och ni ser den här lilla ventilskyddet här. Det ser ut som ett skydd till en cykelventil.
Den tar vi och skruvar bort här. Så. Och sen har vi ju en liten pigg där inne som vi kan trycka in med någon skruvmejsel eller någonting. Så ska det komma ett sånt här, ja, ett litet tryck här ifrån systemet här, så får vi ut all bensin här. Och det är just bara för att vi inte ska få något sånt här i ögonen eller någonting när vi håller på med det här. Så att jag ska gå och hämta en skruvmejsel, ska vi trycka ut jämna det där. Så, då har vi en liten mejsel här då. Och nu har jag kopplat ur minuspolen där bak på batteriet. För säkerhets skull där. Men så trycker vi in den här lilla. Så nej, det har varit ett litet fräs där. Sådär. Och nu kan det ju även komma lite bensin här ifrån anslutningarna från bägge sidor här. Och framförallt så kommer det säkert bensin ifrån filtret när vi tar bort det här. Så att här är det noga med att vi lägger under den här oljebunken som vi har här då. Så att vi får upp allting. Ja, vi fortsätter med och lossa på anslutningarna här. Så där, vi tar hjälp av en sån här polygrip lite grann tror jag. För att lossa på den här anslutningen här. Och då trycker vi bara lite försiktigt. Så. Då fick vi loss den. Och sen låter vi där rinna ut lite grann i bunken här nere. Så där, då ska vi ta den andra anslutningen här då. Får vi se om det blir något lättare här då. Ska vi se, vi tar och klämmer ihop den här då, får se om vi kan. Ja. Så där va. Nu kommer det rinna lite grann ur bensinfiltret där då, som ni ser. Så att det är ingenting från anslutningen utan det är från bensinfiltret där som det rinner lite grann. Så att vi låter det rinna färdigt innan vi fortsätter lossa den här bulten här uppe. Så där, då har det ju runnit färdigt lite grann. Så då ska vi prova att lossa den här bulten där så att vi får ut det gamla bränslefiltret här då. Och ja, vi ska hämta en, kan det vara 10ans nyckel, något sånt där. Så, det är en 13 mm nyckel på den där. Oj. Det kommer lite mera soppa här. Vi ska ta och låta det här rinna ut lite mer. Det är ganska skönt att ha lite såna här handskar på sig när man håller på här. Så. Och då lägger vi allting i dunken så här. Så, då ska ju bränslefiltret installeras så att se pilen där. Det ska ju installeras så att vägen som bränslet går så ska ju pilen följa det här, så att
Den här ska vi ha pekat mot motorn så att säga. Så att den ska då installeras på det här viset då på filtret. Så ska det då vara. Så där. Och då ska vi sätta filtret upp så här. Så att, då har jag ett tricks här lite grann för att hålla ihop de här två delarna här. För annars har man bara två händer och ingen kompis som hjälper den. Då behöver man ha lite hjälp för att hålla i den här. Så att jag ska visa er det trickset här. Så, då har jag ett sånt här verktyg. Så bara klämmer man ihop det här. Och då har vi ju någon som håller i den här medan vi skruvar på den här igen då. Så, då är det färdigt. Då ska vi gå under bilen igen och installera det här på plats. Så där, och då ska det ju vara åt det här hållet då, som sagt. Så där är ju perfekt hjälpmedel för att hålla i här så länge medan man skruvar åt den här. Och då har vi ju bränslefiltret åt rätt håll. Nu pekar ju det här i pilens riktning mot motorn. Så att det blir bra, va? Då kan vi släppa den här extra handen här. Så. Och sen då så kan vi ju ta bort de här skyddsplupparna som sitter här. Och sen bara tills det klickar till. Så. Och sen andra skyddspluppen här. Har vi den. Och sen skickar vi in den här. Just det, bara klicka till. Så, känna på dem riktigt. Så där, nu sitter de ordentligt anslutningarna. Så. Och sen ska vi då dra åt den här muttern här då. Och jag skriver om jag hittar något åtdragningsmoment till den här muttern här. Men vi drar åt den här lite lagom bara. Så där, va. Så. Då har vi bytt bränslefilter här nu då. Så att då ska jag köra med det här ett tag här nu då, någon vecka här. Så får vi se om felkoden försvinner eller om vi är tvungna att fortsätta. I så fall så kommer det då en ny video på det när vi då gör ett kompressionsprov i första hand. Och ser kompressionsprovet bra ut så då tar vi och byter bränslespridare i motorutrymme där framme då. Men nu har vi bytt bränslefilter på en vanlig 2,4 liters motor B70 årsmodell 2006 140 hästars. Så att tryck gärna en tumme upp på videon. Glöm inte att prenumerera på kanalen så ses vi snart igen. Tack ska ni ha. Hej! Ja, jag glömde ju berätta eller säga en sak här efter man har bytt bränslefilter. Så är det ju bra att kolla så att man inte har någon läckage. Vi ska kika här lite grann. Ska vi se, jag slänger under den där. Och det ser så torrt och fint ut här. Så att det är bra. Det var bara det jag ville komplettera med. Tack, hej!